Du kommer in på ditt nya jobb och är taggad för att träffa nya kollegorna och lära dig allt om arbetsplatsen. En kollega presenterar sig som Kim och välkomnar dig. Ni småpratar lite grann och det visar sig att Kim är fackets ordförande på jobbet. Sedan frågar Kim om du är med i facket. Du skruvar lite på det och svarar att du inte riktigt har koll. Du kommer ihåg att det pratats om facket på nyheterna, det har dykt upp i flödet på sociala medier och att några vänner någon gång snackat om facket. Men du känner att du verkligen inte har koll. Vad är ens facket för något? Vad gör de? Och varför finns de? Så, vad är facket? Och varför finns facket? Facket är en demokratisk förening som drivs av sina anställda på arbetsplatser. Detta kallas fackförening och är helt beroende av sina fackliga medlemmar. Alltså de som är anställda och har valt att gå med i facket. Enkelt förklarat är facket ett lagligt sätt för arbetare att organisera sig på jobbet för att diskutera hur de kan förbättra sina liv på arbetsplatsen. För att bli medlem betalar du några 100 kronor av din lön i månaden. Pengarna används för att försäkra dig själv och andra om att arbetsvillkoren i Sverige inte blir lika dåliga som i fattiga länder. Där människor jobbar 12 timmar om dygnet, 6 dagar i veckan för nästan ingen lön alls. Utan facket har du inget skydd mot att bli utnyttjad eller sparkad så fort du tabbar dig eller säger emot ledningen. Som i USA där företag kan sparka sina anställda vid minsta fel eller klagan. Ovanför den lokala fackföreningen finns fackförbundet. Det är organisationer som jobbar helhetligt och förhandlar om standardlöner och villkor för alla anställda i sin bransch. Det finns olika fackförbund för olika branscher. Det startades i Sverige på 1800-talet och har tillsammans sett till att arbetare till exempel har 8 timmars arbetsdag, semester, föräldraledighet. Det som jobbar som anställda i kommunen är med i Kommunal. Det som jobbar inom industri är med i IF Metall. Det som jobbar som byggnadsarbetare är med i Byggnads och så vidare. Fackförbund består av arbetare landet över som vill förbättra sina löner och villkor. Vad är historien bakom facket? Facket är i grund och botten arbetare som gått ihop i föreningar och lägger undan pengar som ska användas vid strejk. Om arbetsgivaren inte vill höja lönerna till en rimlig nivå, eller ännu värre, sänka löner och försämra villkor. Arbetarna tvingar fram högre lön och bättre villkor på arbetsplatserna genom att säga att man kommer inte jobba för lägre löner eller sämre villkor än vad man har lovat varandra sinsemellan. Arbetarna vet att arbetsplatsen måste uppfylla deras villkor, för annars kan det inte produceras några varor eller tjänster. Facket tecknar då ett kollektivavtal med arbetsgivaren. Ett kollektivavtal är regelboken på arbetsplatsen och sätter en lägsta nivå på löner och övriga villkor. Löner och villkor fastställs under en viss period, oftast 2 till 3 år. Under denna period föreligger en så kallad fredsplikt. Facket lovar då att inte strejka i utbyte mot de löner och villkor man kommit överens om. Med tiden har dessa fackföreningar byggt ut och blivit organisationer. De upptäckte att de måste även se till att kollektivavtalet följs. Det görs genom att besöka arbetsplatser och genomföra förhandlingar mellan fackföreningen och arbetsgivaren. Man lägger även pengar på att utbilda medlemmar och att informera om facket och kollektivavtalet för andra blivande medlemmar. Även a-kassan är en viktig del, som numera är separerad från fackföreningsavgiften hos de flesta fackförbund. A-kassan är till för att hålla uppe lönenivån. Om personer är arbetslösa och inte får någon inkomst så blir de desperata. Och det ökar ju risken för att de kommer ta ett jobb som är under kollektivavtalets nivå. Det försämrar i sin tur löner och villkor för branschen och riskerar att även försämra nivån inom andra branscher. Om personerna istället får en a-kasseersättning som går att leva på så blir det svårt för arbetsgivaren att erbjuda låg lön med dåliga villkor. Arbetssökaren kan vänta och välja ett annat jobb som erbjuder bättre.
Varför facket då? Arbetares villkor och löner kommer inte att förbättras av sig själv. Det krävs en stark kraft för att driva på detta. Det med pengar och makt i de förmögna delarna av ett samhälle har i regel ett intresse av att vinsterna för företagen är höga och att skatten är låg. Det som händer då är att löner och villkor står stilla eller försämras för att företaget ska spara in pengar. Främst sker det inom branscher där arbetare inte har någon universitetsexamen. Även skola, vård och omsorg försämras. Det är därför facklig styrka påverkar fördelningen av rikedom i ett land. Arbetare kan förhandla till sig lite mer av det värde som produceras från de tjänster och varor som de har gjort. Om den rikaste delen som äger det mesta i ett samhälle hade fått bestämma, så skulle så mycket som möjligt gå till dem. Jämlika samhällen, det vill säga länder där skillnaden mellan rika och fattiga är så liten som möjligt, är samhällen som är bättre att leva i. För alla. Forskarna Richard Wilkinson och Kate Pickett sammanfattar studier som är gjorda på området i boken Jämlikhetsanden. Barn mår bättre i jämlika samhällen. Förtroendet mellan människor är högre. Förväntad livslängd är längre och studieresultaten är bättre. The American Dream är också lättare att uppnå i jämlika samhällen än i USA, som ett relativt ojämlikt samhälle. Social rörlighet är det man brukar kalla klassresa. Att du kan gå från att födas i en fattig familj eller område till att utbilda dig och få en högre inkomst med bättre förutsättningar i livet. Så facket gör samhället till en bättre plats att leva i, helt enkelt. I ojämlika samhällen med stora klyftor mellan de rika som äger mycket och arbetare som är fattiga är det tvärtom. Barnadödligheten är högre. Mer psykisk ohälsa, synligt missbruk är högre och det sker fler antal mord. För dig som individ finns det flera anledningar att vara med i facket. På lång sikt får ett starkt fackförbund ett bra kollektivavtal som är anpassat till branschens unika förutsättningar. Fackförbund som har många medlemmar totalt och på arbetsplatsen har lättare att förhandla fram bra saker. Om många på arbetsplatsen är medlemmar vet arbetsgivaren att förhandlaren från facket är alla medlemmars röst. Det ger mer tryck i frågorna. Om du inte är med i facket finns det en risk längre fram att fackförbundet får för få medlemmar och inte kan ha lika många som är ute på arbetsplatserna för att se till att kollektivavtalet följs. Inte heller ta hand om förhandlingarna. Det kan även bli svårare att utbilda om facket och kollektivavtalet. Det gör i sin tur facket ännu svagare och individens villkor sämre. På kort sikt finns det flera anledningar till att vara medlem. Man kan kräva att arbetsgivaren följer kollektivavtalet. Det kan man inte som icke-medlem då det är ett avtal mellan facket och arbetsgivaren. Man kan ställa frågor och funderingar till förtroendevalda och facket om löner och villkor i kollektivavtalet. Och om man kör fast i diskussioner med arbetsgivaren så kan man få hjälp. Om diskussioner dras ut på kan facket förhandla för en. Men ofta slipper man diskussioner överhuvudtaget på arbetsplatsen med kollektivavtal eftersom frågorna löses mellan fackförbundets förtroendevalda och företaget. Om arbetsgivaren bryter mot kollektivavtalet så kan man ha rätt till personligt skadestånd. Man kan delta i fackets omröstningar och välja vilka som ska företräda er som medlemmar i facket, vad facket ska driva och hur fackets resurser ska användas. Man kan även skicka in förslag på saker som man vill ska förändras i kollektivavtalet. Sedan så finns det väldigt bra försäkringar i medlemskapet. Facket förhandlar om för väldigt många personer samtidigt och kan få riktigt bra priser på försäkringarna. Man äger oftast delar av försäkringsbolaget som man förhandlar med. På kort sikt finns det risker att inte vara medlem. Man kan inte kräva kollektivavtalet då det är ett avtal mellan fack och arbetsgivare. Man måste förhandla själv och företag brukar nästan aldrig ge icke-medlemmar något bättre än det som står i kollektivavtalet. Undantaget är personer inom tjänstemannayrken som har en lite starkare förhandlingsposition eller om individuell lönesättning används på företaget. Men även där är individens påverkan liten då det är kollektivavtalet som sätter ett golv för lönerna som arbetsgivaren utgår ifrån. På det stora hela
är det nästan alltid kollektivavtalet som förbättrar villkoren. Men vissa säger ju att de kan förhandla själv. Det stämmer ju inte riktigt, då alla lutar sig mot ett kollektivavtal och lagen i grunden. Jag har då aldrig hört talas om en icke-medlem som utan stöd från ett kollektivavtal enskilt har förhandlat sig till 35 dagars semester istället för de 25 som alla andra på företaget har, för att den förhandlas så bra själv. Det finns dock vissa kollektivavtal som har mer än 25 dagar, som är det vanliga kollektivavtal och lag. Själva lönenivån brukar handla om mer om tillgång och efterfrågan på arbetskraft och kanske vad chefen tycker om dig personligen och inte hur vass du är på att förhandla som individ. Det finns vissa lönesystem som mäter hur mycket man producerar. Dessa lönesystem kallas för ackordlönesystem och förhandlas också upp av facken. Om anställda på ett företag har olika i lön så bör det vara transparent. Att alla vet vad alla andra har i lön och att man vet vad som krävs för att kunna gå upp i lön. Ingen tjänar på att det finns hemliga löner och att alla tror att de har den bästa dealen. Förutom arbetsgivaren såklart. Ett klassiskt citat är söndra och härska, vilket det blir när arbetare tävlar och jämför sig mot varandra. Sen kan det ju vara så att man får irriterade kollegor som tycker att man som icke-medlem åker snålskjuts genom att få kollektivavtalade villkor utan att betala för ett fackligt medlemskap. Man kan tappa social status och ses som snålt helt enkelt. Jämför det med att man alltid tar för sig av fredagsfikat men aldrig lägger några pengar i fikaburken. Eller ute och käkar med kollegorna men aldrig swishar den som tar notan. Sist men inte minst så finns det allvarliga risker för det som väljer att stå utanför. Det är att man kan bli missad i förhandlingar som facket sitter med i, eftersom facket inte förhandlar för icke-medlemmar. Det kan handla om lönefrågor, schemaläggningar, semester, skadestånd för brott mot kollektivavtal, ledighet med mera. Men också uppsägningsförhandlingar. Så för din egen skull, men också för samhällets skull, gå med i både facket och a-kassa. Det är väldigt lätt att byta fackförbund eller att ha ett studentmedlemskap om man väljer att plugga vidare.